33 lärna kongruenta är skrivit först på A om de är kongruenta. Vi ser här, som jag pekar nu, den här sidan är lika lång som den här sidan. Den sidan är lika lång som den här sidan. Och den här sidan är lika lång som den här sidan. Ska vi titta på de krav som finns i den här då? Så har vi sida, sida, sida. Alltså alla tre sidor är lika långa. Och då säger vi trianglarna är lika, nej, inte lika. Aj, aj, aj. Kongruenta. Kongruenta. Och vi har SSS som motivation. Ska vi titta på B? Bestäm vinklarna ABIS, ABD och E. Okej. A, B, D och E. Den här då. Och den. Och den. Det vill säga 106, B 106. Det ska vara lika med F. Så B, A, vinkel A, det vet inte vi än. Vinkel B, det enklaste är att se, 106 grader. Vinkel D har vi på andra sidan. Men den här, vinkel C och vinkel E är likadan. Där, 28. Så vinkel E är 28 grader. Och vinkel D och A är likadana. Så det måste vara vinkel A först nu då. 180 grader adderar med 21 subtraherade. Förlåt. Subtrahera det med 106 plus 28. Vad blir det nu? 180 grader minus 134. 134 så får vi, vad får vi? 6 och sen 7, 46 grader. Så det måste vara här också 46 grader.